Sveriges Radio. Flera ministrar finns bland dödsoffren efter morgonens väpnade attack mot regeringsbyggnaderna, uppger säkerhetspolisen. Landet är utsatt för en statskupp och myndigheter kan inte längre garantera allmänhetens säkerhet, skriver riksdagens talman på sociala medier. Det är oklart vilka som ligger bakom, men poliskällor pekar ut de separatistgrupper som misstänks för senaste tidens omfattande sabotage mot elnät och IT-system. Också idag rapporteras om oroligheter utanför flera sjukhus i landet då desperata människor försöker ta sig förbi avspärrningar. Myndigheterna vädjar till allmänheten att inte söka vård då det saknas kapacitet att ta emot fler personer. Det råder även fortsatt intagningsstopp vid de särskilda pandemilägren. Polisen och totalförsvaret är kraftigt underbemannade på grund av pandemin, men frivilliggrupper försöker nu upprätta vattenstationer på platser där det råder störst brist på rent dricksvatten. Myndigheten för samhällsskydd och beredskap uppmanar allmänheten att vara vaksamma mot falsk information. Thank you.